When you are ready, slowly and gently. Jag känner igen dig. Open your eyes. No, vem var det? Marika. Vad ville hon dig nu? Du, kan jag ringa någon? Absolut. Shit, nice! Så, när ska du sluta älta det här då? Det börjar bli lite tjatigt. Vad? Bara spel, kom igen. Ja! Tackar du.